nu ska vi egentligen börja med del 4. Det skulle egentligen bara bli 3, men det blev för mycket så att det får bli en fjärde och sista del på traktorn, BM400. Så vad du säger om det, Björn? Ja. Det blir bra. Japp. Att det äntligen är slut snart, eller? Ja, så kan vi få tillbaka våran plats igen. Ja, precis. Ja, men vi kör på. Ja. Ja. Det ska vara passform. Ja, precis. Jag får bara se. Nej, den ska upp. Jag kan ta den. Yes. Lyft upp den. Ner lite. Så, det var den. Vi får lägga en liten mutter som distans. Så jag inte drar in, för det är ett litet glapp där. Vi kan styra med den lilla skrummen. Längre upp. Eller mycket längre upp. Ja, där. In där. In där. Perfekt. Perfekt. Så ja, fint. Det ska nog bli bra. Det blir nog bra. Perfekt. Vi tar och drar den understa där då. Ja. Jag drar den också. Ja, bra. Släppte muttern. På sista lossa muttern som var näst. Hur brukar det vara med sista? Gjorde du det? Ja. Det är helt otroligt. Varför blir jag inte förvånad. Så då. Vi kan lossa den tvingen på den sidan där. Ja, perfekt. Ta och sätter på nya sådana här snabbkopplingar. De andra, jag vet inte, de såg väl inte jättenya ut, men tänkte om man ändå gör detta så kanske det blir, ja, förhoppningsvis inte att det läcker någonting eller något i alla fall. Så sätter vi dit dem. Så ska vi se om vi kan få dit dem här. Jag är lite osäker på om det här kommer bli bra alltså. Men vi får se. Från början hade jag tänkt att sätta dem i den här undre plåten, men den blir för långt ner så det gick inte. Vi får se om det går. Annars får vi borra in dem helt enkelt. Det är inte mycket att göra. Så får vi sätta en knapp som man skriver röra i denna. Så får vi se om man trycker på den. Jag är lite rädd att den här kan bli problem för stolen sen när vi får på slangarna här, men vi får se. Vi får inte på den mer just nu förrän vi har klippt till den, så vi så lite så tar vi andra sidan. Ja, där kommer vi få problem redigt snabbt. Då vi klippa till djävulskapet. Så vi får se om vi kan få loss detta. Så. Det är inte bra när man gör för korta dragslängar. Det är risk att du bara drar i dem. Jag vet inte, vi kanske ska chansa så här. Jag är lite osäker, men det är inte värre att det går att göra om. Ifall det inte blir bra. Man kan ju dra slangar på många sätt.
När det är dubbla vinklar så kan jag inte pressa båda med en gång, men jag kan pressa en. Om jag vet ungefär bara hur det känns i slangen så. Det blir nog bra det. Så. Jag satte dit slangen och så vred jag de här rätt så att den sitter på rätt sätt, om man säger. Annars kommer de här snett, det blir jättejobbigt och jättedumt. Man kan pressa en ibland, men samtidigt är slangen och en naturlig böj, då kan det vara bra att ändra båda ändå. Så nu hoppas jag det ska passa. Eller vad du säger med Björn? Ja. Ja. Men det kommer nog passa bra. Ja. Hoppas jag. Ja, bra. Annars är det Einars fel. Ja, det är klart det. Nej, jag fyller den efter att jag käkat. Så. Den med svart streck så det skulle vara här. Ja, då ser vi om detta passar. Jag får hoppas att det funkar med stolen sen. Annars blir det ingen julgröt för han. Ja, för Einar nej. Eller för ägaren här också. Nu vill vi ha den lite så. Den ligger och skaver mot bulten där borta. Så vill vi ha den. Om jag fäller ner den så går den precis inte emot slangen där. Det blir bra. Jag hoppas ju att den här hörnet inte går emot stolen, men det finns någon risk. Vi kanske ska vrida lite till, det gör nog ingenting. Jag tror vi gör så faktiskt. Så gör vi. Håll i slangen så att den vrider sig. Den kan åka uppåt nu om du möter så håller emot. Då drar vi fram den lite så. Så. Nu går den fritt den. Perfekt. Då tar vi nästa. Om den går härifrån och så lägger vi den under här. Och så. Det blir en ganska lång slang. Men då kommer vi under. Sätter vi den så, då är risk att stolen kommer emot här. Och sätter vi den så har vi lite bättre chans. Och så blir det en sväng på den. Typ. Om du håller den på. Ja, den kan vara så. Så lägger vi den så. Och så får det helt enkelt bli en extra böj på den där. Typ något sånt, jag tror de är. Ja. Ja, det får bli så. 800 precis. Bra, då tar vi och gör den sen också då. Så hoppas vi att det blir bra. Så. Jag vet inte, det kanske inte blir det snyggaste detta, men hade det inte varit för stolen skulle vara i vägen här så kunde de gått på ett helt annat sätt, men ja, nu är det så. Och på andra sidan och håller. Ja, men... Håll den där den är. Så, bra. Så, nu ska den bara på där. Ska den skinsas något? Nej, den har varit oljegjord innan så den kan behöva vris lite för den var lite dum. Så är stora slangar som det är halvtum till den här lilla hydraulpumpen som är, det är ju inte nödvändigt. Jag hade räckt gott och väl med 380, men kör man mycket så kan det bygga värme. Jag tror att de här slangarna, om inte jag minns fel, att de klarar mellan 70 och 90 liter om inte jag minns fel. En 380 klarar typ 40 till 60 eller något åt det hållet. Men som sagt, kör man mycket då kan det bygga värme och det är bra med stora slangar. Nu ska nog detta funka. Det är den vi ska sätta ett buntband där borta så att den håller sig där så att fjädringen kan komma på här.
Så, nu är den lite längre bort där. Jag hoppas att det ska funka. Nu var nog slangdragningen färdig. Det vill inte det snyggaste med dem där, men det får bli lite så. Eftersom stolen som sagt. Så nu då. Lyfter vi skiten. Håll still lite. Stämmer det? Ja, nu är det. Gött. Ja, det är bra. Så då. Det blir nog bra. Ska se om vi kan få upp den här lådan. Den här till elspakarna. Det är nog till knappen här. Ja, lite grupptryck. Ja, jag får hjälpa Einar för att det verkar inte som att det händer så mycket. Eller vad du säger om det, Einar? Ja, får ta och skarva på kabeln på baklampan här. Ja, blir den tät och fin. Så ser vi för dit om på en bult. Kan du bara ta handen innanför där och dra in den? Räcker bulten? Ja, det tror jag. Det är bra. Det är bra. Så det var bara denna. Den har suttit här förut. Men det går inte att ha den där nu som plåten är där, så vi tänkte vi sätter den. Den satt ovanför lampan förut, så vi sätter väl den ovanför lampan igen då. Vi måste bara ett hål för den andra kabeln och det missar jag ju. Okay. Vi måste ju få i denna kabeln. Yeah. Perfekt. Sen tar vi lite sådär gott. Vet du om gamla kablar börjar leda sämre med tiden? Det är klart att det börjar de gör det då, eller oxidera eller vad man ska säga. Vad gör de nog? Var det någon speciell kabel så du tänkte, eller? Inte de i huvudet du tänkte på? Eller? Nej, de är inne i väggarna nu. Det är inte i väggarna. Aha. Jag kan sätta på ett band. Så slipper den åka ut sen. Så kanske den håller emot lite. Är du nära Einar? Ja du. Så, på typ högtalarkablar och sånt där så kan man ta kabeln och så knyter man en knut på den så kommer den inte ut genom hålet. Så slipper de åka ut. Ja, det är någonting på det smart. Sen om det är bra att ljudet liksom får ta en liksom... Berg- och dalbana. Ja, det är en annan sak. Men ett sätt för att inte kabeln ska åka ut eller vad? Så, skruvar. Så de två på. Bra. Så, då var det färdigt. Nu får jag hoppas att det blir bra. Så nu är det bara de här kontakterna och koppla ihop baklamporna med en smältis. Gött. Och sen stolen. Vi svetsar ett stopp där så att den kan dra bak den ordentligt. Nej, det är något vi känner till. Så ska vi sätta dit den understa. Jag såg inte hur vi märkte upp det här sist om den satt över eller under. Men denna var lite oljig. Så jag utgår från att det kan ha varit undersidan då ifall det har droppat något. Vi kopplar ihop på den lampan också och se om det går. Är du bara som ett sällskapsdjur, som en björn, sällskapsbjörn eller?
Du vet ju de här nallebjörnarna. Synd att slösa på så långa fina buntband på detta lilla. Så, det var det. Vi kan likväl bunta upp detta, för blir det att vi ändrar på de här så ska vi ändå inte lägga massa kabel här inne. Det gör vi under paketet. Det ser inte så roligt ut att ha det här. Det får nog bli så. Det går att göra på många sätt. Vi gör dem bara på de bästa. Jag vill sätta en klämma där. Då sitter den bra där, tror jag. Så ska vi se om vi kan få dit en klämma. Kanske blir lite, ser lite bättre ut. Den är bara bolla på. Det blir gött att få på muttern där, det blir perfekt. Ors, första försöket, det är inte roligt. Det är inte risslåt idag. Så, nu slipper de hänga där löst. Vi bara drar ut den här lite så att den inte sträcker i den. Vi börjar så. Så får vi se om vi har tur att de går åt rätt håll nu då, eller om vi ska skifta på dem. Jag har väl inga större förhoppning, men vi får se. Gött. Det funkar baklamporna. Har inte rönt det? Nej. Nej, fint. Ors, det gick. Okay. Så då får vi se om det går att få i stolen eller om vi får ta bort ratten. Ja. Går det fram lite till. Där. Var är spärren någonstans? Jag vill minnas att den var jäms med där. Finns det något läge för den där? Eller vad är det som spärrar den? Det vet jag inte. Eller har vi satt sken åt fel håll? För den måste ha suttit fast åtminstone. Men för måste vi inte, när jag tog ur stolen så lossade den bara sen. Det var bara de 6. Det har inte varit den där pinnen när du tog av stolen. Med fjärden där. Och den här? Ja. Den kanske har suttit någonstans. Ja, vi hade missat den här så vi lägger dit den så får vi se om det funkar, men det borde väl göra. Du håller ut den där nu, Björn. Håll den rakt så och så vrid ut den. Du håller ner den och så vrider du. Här någonstans i något takt där skulle jag väl haft den, för jag bara för mig att den var där. Nu gick den. Där är den i tack. Då är det bara frågan om... Det är bara så hydraulslangarna klarar sig där. Jag tycker det känns som att har man ryggen här så är det väldigt långt bort. Om man har ryggen här så känns det väldigt långt bort till ratten. Så att det känns ju som att det borde räcka i alla fall. Jag har inget minne av att den har varit längre fram. Och jag har inte rört på sig. Vi får hoppas att det funkar så. Ja. Lägger ju växlarna och det, för nu är de i. Och den där. Så ja. Bra. Nu är det bara rutan kvar och vindrutetorkemotorn var det, va? Eller torkemotorn. Ja. Bra. Så vi tar och bara lägger dem här. Så då. Vi ska se om vi kan få på såna här gafflar. Det borde funka. Istället för att på vira kabeln eller... Ja, det ska nog funka. Så då. Det ska nog vara bra. Så vi ska ta och sätta på de här gafflarna till torkarmotorn. Vi låter sladden vara så lång så buntar vi upp den bara så blir det lite lättare att få på detta när han står och håller ut. Han slipper jag hoppa in i tvärt. Det räcker Björn eller Björn. Så svårt är det inte. Nej, det är nog. Det är som en... För det är så bra utrymme.
Då testar vi att sätta upp rutan. Jag har bytt de här bultarna här uppe bara för det var så himla. Vi får inte på någon ringnyckel så vi testar med insekt istället. Vi får se om det blir bra. Ja, då kör vi Björn. Nej, du får ställa den på hjulet först. Jag måste ju koppla i kabeln. Ställ den på en dubbel där ovanför. Så jag håller under den nu. Du får hålla den en stund. Jag ska snabbt den. Sätt i den. Ja, nu går det. Jag vågar inte ta mig så att det knäcker ut. Ja, det är bara muttrarna där uppe också, men det... Ja. Nu blir det lite lättare. Sist tog det en halvtimme att få isär det. Typ så då. Nu får du köra spakarna. Vi ska sätta i den säkringen som var för torkarmotorn i bak. Så testar du. Den låter ju. Perfekt. Hur funkar den? Hur var det då Björn? Gick den åt fel håll eller? Men det var ju du som sa det så. Ja, och du frågade hur den kan gå åt fel håll. Ja, jag frågade dig hur den kunde gå åt fel håll. Ja. Som om du vore... Så att du skulle kunna förklara dig själv. Så, nu ska Björn göra det sista. Ta bara runt kabeln Björn. Ja, just det. Inte runt, ja det är längre höger. Så viker du in den andra lite fint i där. Så jag och strejda. Så den är naturlig form på den. Ja, det ser ju väldigt snyggt ut. Lägg den ovanför det vita. Du ser det vita buntbandet. Ja. Lägg kabeln över den. Och så sätter du upp buntbandet till vänster och till höger om det du sätter. Så gör du så att du drar i den. Du flyttar allting lite däråt för den har inte någon bra sväng där. Det ser ut som det sträcker i den även om det inte gör det så ser det inte bra ut. Stanna lite där. Dra i den lite. Ja, så ja. Ja, det får duga. Det får duga bara för att det var du som gjorde det. Ja, för att det inte kan du bättre. Nej, men du ville ju göra det sista på 13 så då fick du möjligheten att visa hur du kunde. Inte ens du skulle ha gjort det bättre. Nej, precis. För du kommer ens inte in. Nej. Det är ölkaggen. Vill du smaka direkt i kranen vilken sort det är eller? Så då är det bara plåten kvar Björn. Och då kan vi få ytterligare ett litet nytt problem. Eftersom vi har lagt till en kabel där så ska väl det mota där nu bara för det. Nej då. Den kommer passa så fint så. Ja, vi testar där får vi se då. Den går inte emot något. Det ligger den över kabeln. Perfekt. Men den ska in mycket längre. Ja. Nu börjar det närma sig. Den ska lite till. För här är den perfekt. Den lägger den i hörnet där. Så, nu. Det gick. Och där gick det upp. Den glappar lite där. Perfekt. Har du satt på din? Ja. Vad gött, då torkar du av den lite bara. Japp. Så, nu är vi färdiga tror jag med plåten i bak och detta. Så det ska väl duga tror jag. Man kan ju göra detta på många olika sätt. Men detta är ju ett av dem i alla fall. Det är väl ingen proffslackering. Vi målar ju med pensel. Det var färgen i burken där. Det såg inte ut som vi kunde spä den med tinner. Och jag vill inte blanda. Då kanske den skär sig. Och, så att det fick bli med pensel. Men åt andra sidan sett så använder ju Picasso inte heller spruta utan han penslar och det verkar ju bli rätt så. Man kanske ska skriva prinsolja på här så kanske det blir värdefullt och vem vet. Ja. Vad säger du? Om 100 år när vi är döda så kanske den plåtbiten är värd flera miljoner. Precis, vem vet.
Det blir ju... Ja, det blev 2 små rutor där. Jag vet inte riktigt hur vi skulle göra. Vi gick inte ut med plåten ända ut. Bara för vi tänkte att han kanske vill ha någon väska eller flaska eller vatten. Jag vet inte. På andra sidan satt ju en ventil. Så det blir ju väldigt trångt. Så det blir ju någonting i alla fall. Så vi får hoppas att han blir nöjd. Så att nu är både styrningen fixad och det har ju tagit ett tag. Men nu ska det nog vara färdigt som sagt. Det såg ju god ut bakifrån. Så vad har du att säga om det, Björn? Att vi är färdiga? Ja, det är riktigt bra. Ja. Det är slut. Ja. Ja, jag hoppas det. Vi får se om det blir som man har tänkt. Han har inget annat svar. Nej, precis. Snyggare än så här kan det inte bli. Det kan det nog bli så sett. Men detta är ett av dem i alla fall. Jo, det här är det snyggaste sättet. Ja, det är bara bra. för att det är ju vi som har gjort det. Vi får hoppas det då. Ja, hur kom ni över den här traktorn? Den köpte min farsa då 64. Ja. 64 modell är den. Ja. Ja, används till jordbruket och köra den i skogen med den. Och vi som pojkar då, jag var 10 år när traktorn köptes. Det är klart det är ett tag sedan. Så får du räkna ut själv hur gammal jag är. Ja, precis. Han köpte den väldigt mycket för han körde i skogen med häst. Okej. Och då så hade han en hästkärra bakom där och så hästen slapp att gå fram och tillbaka till skogen. Ja. Så det var ju en bit att gå ifrån Saxebo, så då var ju mycket på landstingets skog här i Gräsnäs. Ja, just det. Som var landstingsvägare då som Skogssällskapet förvaltade på den tiden. Ja. Så han har varit med om en del den här traktorn. Ja. Både... Inga större reparationer eller något? Nej, det är väl det som jag vet när jag tog över traktorn 1983. Så dess har jag varit ägare till den då. Ja. Då är det topplockspackning. Sen vad som hade hänt innan dess, det har jag dålig koll på. Ja, just det. Jag är förvånad om han har gått utan någon motorrenovering. Ja, men... nej, precis. Ja. Nej, det är ju så. Han har ju några timmar, vad är det, 6000 timmar eller något, så den har ju faktiskt lite efter här. Han är faktiskt uppe på 7000. Ja, men det blir en del ändå för en traktor. Ja, det gör det ju. De räknar ju inte timmar annat än de var ganska höga. Så den gick ju i skogen, då hade vi ju inte den kärran som är bakom nu. Då hade vi en kran monterad bak på traktorn. Ja, just det. En Hiab-kran, det var någon gammal typ lastbils. Ja, men så en vinsch på det. Ja, typ. Så då när vi var pojkar, jag och min bror Håkan, vi var ju även, vi var 4 bröder, men det var 3 utav oss som tyckte det var kul att vara med i skogen då. Ja. Så min storbror Claes och så jag och så min lillebror, vi körde väldigt mycket i skogen med traktorn då på den tiden. Och när farsan körde med hästen. Ja, just det. Ja. Men det är klart, det måste bli ett jäkla lyft från hästen. Eller jag vet inte, jag kan inget om det. Jo, det är klart att det blev. Ja. Det blir ju ett jättelyft. Men sen sålde han ju gården till mig och då följde traktorn med där. Ja, just det. Sen dess har det blivit lite förändring på den då. Ja. Så nu används den ju inte alls i jordbruk, utan Nej. det är mer att jag har kärra efter. Ja, precis. Men det är ju väldigt roligt att den är ända från början, för det känns ju väldigt ovanligt på en sån gammal grej. Jo, den har ju varit hemma där sedan 64, så att den får vara kvar där. Och så att priset, att du kommer ihåg det var ju... 18,5. Ja, Det får man inte någon traktor för idag. Det är klart, det är mycket pengar på den tiden. Ja, så sett. Det var det. Nej, så och det fungerar ju jättebra. Det är ju en smidig traktor. Ja. Sen är ju inte jag den här mekaniken så. Det är ju därför jag lämnar den till Claes. Ja, just det. Och det här med styrsnäckan då som man har grejat med, det har ju känns ut att ha blivit väldigt bra. Ja, vi får hoppas det. Ja. Och sen plåten här bak, det är ju... Vi får se. Ja. Det blir som det är tänkt. Så nu kommer man att må som en prins in i det. Ja, precis. Gjord utav prinsolja. Ja, just det. Ja, det är bra. Ja, nej, men det är bara att köra ut den då, eller? Ja, det är ju jättefint jobb har ni gjort. Ja, jag får läsa när du fått faktur. Sen är det ju då om det är Claes eller Björn som har gjort det. Det var ju diskussion om det förut här, men det var ju ett fel vi heter här nu och det var ju tydligen Claes då. Ja. Enligt Björn. Ja. Ja, just det. Men det får ni ta strid om. Ja, precis. Ja. Ja, nej, men det blir kanon. Ja. Ja, men tack för att ni tittat. Ni får ha det. Ja, ha det. Hej. Hej.
verkar det? Det är bara att dra fast den. Okej. Den sitter helt rätt. Ja, vad gött. Då... Men det sitter han nu. Ja. Så bra. Det går att några problem. Då tackar jag så mycket så länge. Ja, hur har den med något? Jajamän, tack så mycket. Hej.